Ja, vi ska alltså pressa i korvbulten nu på den här staken. Det blir en ny korv. Jag har gjort ordningen en liten tapp här som gör att korvbulten hamnar där den ska. I och med att det går så väldigt snabbt att lilländen på staken svalnar så att man har typ en chans på sig. Sen sitter den. Så vi börjar med att värma upp det här. Jag gör det här och ser ganska bra ut. Det får vara lite till. Problemet är ju när man lägger ifrån sig det här, då är det inte så många sekunder man har på sig att man ska pressa i korvbulten, för det nyper. Jag har fått gjort om en av sju för, så det här är den sista nu. Där satt den. Nu är det bara att låta den svala. Och just om man riggar tag med ett verktyg så att man får rätt spel på korvbulten, alltså in i hålet. För det är väldigt lätt gjort att få allting snett. Och det känns ju inte så bra, då får man ju liksom göra om, och det är inte heller så kul på en ny korv och sådär, så att man vill helst ha det. Nu börjar ju värmen gå över i korven och den sitter ju väldigt hårt än, va? Men snart så börjar allting gå lätt då. Så det är som sagt på presspassning på det här, så det finns inga låsringar, utan det sitter pressat i staken och sen så nu har korven alltså släppt i. Och då ligger den jäms med där. Och så kan man ju dra över den och kolla. Och då ligger den jäms med där. Så att den är helt centrerad i. Det ska ju finnas ett spel då. Så. Nu ska det väl bli fart i 302 här sen. Där är han. Ja.